I would like to extend a warm welcome also to our international guests. We're happy and honored to have you with us for the 7th version of DigiKult. The conference language will be in Swedish, although we have quite a few presentations in English also. And I will now go back to Swedish, but again, a warm welcome. Mitt namn är Cecilia Lindé. Till vardags är jag föreståndare och forskare vid Centrum för digital humaniora, Göteborgs universitet. Men idag imorgon så kommer jag vara er moderator. Kommer inleda med lite praktisk information. Programmet, om ni inte har fått det redan, så finns det i foajén. Vill ni använda sociala medier för diskussion och information så är det hashtag DigiKult som gäller. Vill också informera om att UR-SVT är här och filmar idag, så att ni är medvetna om det. Efter varje presentation så kommer det finnas möjlighet att ställa frågor. Och då skulle jag vilja be er att ni presenterar er själva och var ni kommer ifrån. Och våra funktionärer kommer gå runt med mikrofoner som ni kan tala i. I detta rummet så finns det ett antal utrymningsvägar. Bakom er, framför mig, 50 antalet, huvudingången, 2 där uppe och 2 här nere. Och bakom mig finns det 4 utrymningsvägar. 2 där uppe och 2 där nere. Behöver ni gå på toaletten så finns damernas till höger och herrarnas till vänster ute i foajén. Och där kommer också kaffe och lunch att serveras under dagen. Har du beställt specialkost så meddela gärna det. Jag vill också passa på att nämna någonting om middagen. Som alltså börjar på Elite Park Hotel som ligger väldigt nära här, bara precis ett stenkast härifrån. Startar klockan 18.00. Och har ni anmält er till middag, vilket jag tydligen inte har, så finns det en röd prick här, eller en röd plupp på ert namnkort. Och det kan ni ta med er, eller bör ni ta med er då till restaurangen. Och också passa på att under minglet där hämta era drinkbiljetter. Vi har ett par programändringar, eller en programändring. Och det är idag klockan 15.20 så är det en punkt som är inställd. Och det är Kerstin Aronsson som skulle tala om digitalt berättande kring kultur och historia med fokus på texten. Den punkten utgår. Vi kommer lägga till några minuter på de föregående eller de tidigare talarna där. Och sen så kommer vi flytta fram kaffet till 15.05. Ett förtydligande när det gäller workshopen på fredag, eller det finns ju flera olika workshops på fredag, men det här gäller en av dem. Konferensen pågår ju nu i 2 dagar och på fredag är det workshops. Klockan 9.00 till 10.20 står det att förädla din webbnärvaro 2 tillfällen. Det är alltså ett tillfälle som pågår mellan 9.00 och 11.30. DigiKult arrangeras av Västra Götalandsregionen genom Västarvet, Kultur i Väst och Kulturnämnden, Göteborgs kulturförvaltning och Göteborgs stadsmuseum, Länsstyrelsen i Västra Götaland, Riksarkivet, Landsarkivet och också Riksantikvarieämbetet. DigiKult är en mötesplats för digitalt kulturarv i praktiken med fokus på tillgänglighet, delaktighet och utveckling. Och i år, precis som de tidigare åren, är syftet att skapa ett forum eller en plats för alla som är intresserade av det digitala kulturarvet. Med fokus på praktik och konkreta exempel. Årets DigiKult är inget undantag. Vi kommer att få se för allting från experimentell verksamhet och gestaltning till frågor om tillgänglighet, om långsiktigt bevarande. Vi kommer att röra oss från staden som miljö via museer och arkiv till immersiva VR- och AR-platser. Så de 2 kommande dagarna rymmer ett brett spektrum av exempel på hur man kan arbeta med digitalt kulturarv. Och vi hoppas att ni kommer att bli inspirerade, kanske förvånade, kanske provocerade, intresserade. Men förhoppningsvis så lämnar ni konferensen med nya idéer och kunskaper som kan omsättas inom era verksamheter. Så igen, hjärtligt välkomna. Så nu inleder vi dagens program. Då vill jag hälsa Lars Ilshammar. Välkommen upp på scen. Lars Ilshammar, historiker, biträdande riksbibliotekarie vid Kungliga biblioteket och särskilt utredare för den pågående arkivutredningen. Och idag ska han tala om världens digitalaste kulturarv, men hur och för vem. Välkommen Lars. Tack Cecilia. Och
God morgon, Digikult. Sverige ska vara bäst i världen på att dra nytta av digitaliseringens möjligheter. Vi ska alltså bli världens digitalaste land. Så har det i alla fall bestämts från allra högsta ort, det vill säga riksdag och regering. Och det borde ju vara ord som förpliktigar. Precis som en gång med telefonen och senare med tv och mobil, så ska Sverige vara störst och mest och bäst i den digitala domänen. Och självklart så måste vi då också sikta på att skapa världens digitalaste kulturarv. Låt mig därför börja med att vara brutalt och kanske till och med oförskämt uppriktig. Vi är inte där än. Inte på vägars vägar. Vi spelar inte ens i elitserien. Snarare är det väl risk att vi snart håller på att ramla ner i division 2. Den tråkiga sanningen här är ju att Sverige har halkat efter. Jämfört med länder som vi i vanliga fall tycker om att jämföra oss med, så är vi ungefär vad bondenationen Sverige var i mitten på 1800-talet. En underutvecklad randstat i norra Europas periferi. Och när jag säger det så måste jag stanna upp ett ögonblick. För digitalisering, det är ju ett stort och diffust begrepp som kan syfta på ganska många saker. När vi stoppar det som vi på KB kallar för textbärande objekt, alltså böcker och tidningar och diverse arkivmaterial i en scanner, så är det väldigt mycket inte samma sak som att bygga avancerade digitala tjänster. Även om det förstås finns ett nära samband mellan det ena och det andra. Med en inspiration som jag tycker är bra från digitaliseringskommissionen, så kan vi prata om informationsdigitalisering respektive samhällelig digitalisering. Och det är då i första hand informationsdigitaliseringens utmaningar som jag vill prata om här idag. Närmare bestämt förstås digitalisering av kulturarvsmaterial. Jag tror att vi som sitter här har ett antal saker gemensamt. En sån sak är insikten om att någon digitalisering att tala om av våra väldigt stora samlingar fortfarande inte har hänt. Och den kommer inte heller att hända av sig själv i våran tid. Den som tror att vi med våra knappt tillskurna ordinarie anslag ska klara av att transformera det svenska kulturarvet från fysisk till digital form kommer att bli grymt besviken. Det är inte så att vi är några okunniga luditer. Det tror jag inte i alla fall. Och det är inte så att vi saknar viljan eller idéerna eller visionerna. Och det är inte heller så att vi har missat att utveckla kompetenta tjänster. Tvärtom faktiskt. Vi har ju länge sett behoven. Vi har en hög förmåga. Vi har tekniken. Vi har systemen. Vi är i själva verket ett land och en sektor som ofta är besatta av ny teknik. Men vi saknar någonting helt grundläggande för att komma vidare. Och detta något stavas resurser. Och det är förstås inte småpengar vi pratar om direkt. Vi pratar om miljarder. Nu har jag sagt ordet miljarder. I storleksordningen kanske en division JAS-plan eller ett par nya motorvägsträckor. Ett exempel kan fungera som en illustration. Jag brukar använda det här exemplet, och det är KBs pliktlevererade dagstidningar sen Post- och inrikestidningar kom till 1645, så har vi samlat in ungefär 150 miljoner tidningssidor. Snittkostnaden för att digitalisera och texttolka en tidningssida ligger idag någonstans mellan 4 och 5 kronor, beroende på skick och format.
Och den totala summan för att digitalisera hela vår tidningssamling skulle alltså med råge överstiga 500 miljoner kronor. Och även om vi tog hela KB:s samlade årsbudget på ungefär 360 miljoner kronor och öronmärkte den för just det här ändamålet, så vore det ju självklart långt ifrån tillräckligt. Dagstidningarna är ändå bara ungefär 18% av KB:s totala fysiska samlingar, som tillsammans mäter ungefär 180 hyllkilometer. Och lägg då till det Riksarkivets ännu mycket större samlingar. Lägg sen till alla samlingar som finns ute i landet på enskilda arkiv och museer och bibliotek och andra institutioner. Och addera till slut allt AV-material och all film och alla fotosamlingar runt om i landet som akut behöver tas om hand och bli digitala. Där har ni utmaningen. Att det ligger till så här borde inte vara någon sensationell nyhet, tycker jag. För vi har tillsammans inom ABM-sektorn eller kulturarvsområdet, vilket ni vill, fört fram det här budskapet i årsredovisningar, i budgetunderlag under i stort sett hela 2000-talet. Ändå så verkar det som om våra uppdragsgivare inte riktigt lyssnar eller vill förstå. Resurser för massdigitalisering är helt enkelt den här stora, tjocka elefanten i det digitala rummet. Varför har det blivit så här? Och vad har till exempel våra kära norska grannar och kollegor som inte vi har? Förstås Nordsjöns svarta guld. Och dessutom ett nationellt projekt som är mycket mer aktuellt och närvarande än hos oss. Så därför har man kunnat bygga en så fantastisk tjänst som bokhylla.no, där all norsk litteratur och allt som överhuvudtaget har getts ut till allmänheten i Norge fram till år 2000 finns digitalt tillgängligt, men bara för de som har en norsk IP-adress. Det är sånt som vi bara kan drömma om. I Sverige är det nämligen annorlunda. Oj, nu hoppar jag lite för långt här. Vi har inte minst vår speciella förvaltningskultur med starka och självständiga sektorsmyndigheter som förväntas vara mer eller mindre självgående och inte besvära uppdragsgivaren i onödan. Så vad ska vi göra för att dra igång då digitaliseringens hjul på full fart, om ni ursäktar en dålig metafor? Hur ska vi få det som inte händer att hända utan oljepengar och utan ett nationellt projekt av samma slag som i Norge, till exempel? Ja, det duger ju inte att fortsätta som hittills, att tjata och gnata eller tycka synd om oss själva. Kulturarvet blir inte digitalare bara för att vi tycker att det borde vara en bra sak. Vi har nämligen ett stort pedagogiskt problem. När vi som sitter här tittar in i våran önskeframtid, då ser vi ett kulturarv som har fått digitala vingar. Jättefint, alla blir glada och nöjda. Men vad ser de som sköter statens finanser? Och nu kommer jag till den här bilden. De ser det här. Ett stort svart slukhål där alla skattepengar som passerar den här händelsehorisonten försvinner för all framtid. Borta. Har ni läst boken Sapiens? Det har vi nästan alla gjort vid det här laget. Yuval Hararis stora bestseller från förra året om människans, bland annat om människans unika kognitiva förmåga och hur den skapar själva förutsättningen för att vi ska kunna bygga hållbara samhällen som är lite större än bara en by eller en klan. Han menar ju att den första stora civilisatoriska byggstenen helt enkelt är en gemensam berättelse om någonting som inte finns. Man kan kalla den sortens berättelse för ideologi eller religion eller kanske vision.
Och jag tror att vi skulle behöva formulera en egen ny berättelse med ett språk som inte bara beskriver tröstlösa miljardkostnader utan också har förmågan att måla upp en tydlig bild av intäkter och samhällsekonomiska vinster med massdigitalisering av kulturarvsmaterial. Vi skulle behöva bryta oss ut ur den kulturpolitiska bubblan och göra oss intressanta även för andra politikområden. Skapa allianser över sektorsgränserna och, om ni vill uttrycka det så, komma över på den andra planhalvan. Den planhalva där, om man lägger handen på hjärtat, de stora resurserna faktiskt finns. Det här låter kanske som jag står här och förringar kulturarvets egenvärde. Som om jag gör kulturarvet till ett medel när den borde vara ett mål i sig, som så ofta inom kulturområdet. Och det kan vara så. Men samtidigt, man ska akta sig noga för att göra det bästa till det godas fiende. Och ibland måste man också tillåta sig att vara en liten smula pragmatisk om någonting ska hända. Hur skulle då en sån här ny berättelse kunna skrivas eller låta? Jag tycker ett bra exempel, det är finansminister Johan August Gripenstedt och hans kamp för järnvägarna på 1850-talet. Det han nämligen gjorde med sina så kallade blomstermålningar i den tidens ståndsriksdag, det var att skapa en ny nationell berättelse som övertygade riksdagen år 1857 om att låna upp motsvarande 30% av den tidens statsbudget i engelska banker för att bygga något så nytt och obegripligt som stambanor. Det var en tid som vi ibland fnyser åt som konservativ och bakåtsträvande. Men i själva verket var det ju då som grunden till det moderna Sverige lades. Och så här sa Gripenstedt på riksdagen 1857 i sina blomstermålningar: även vi kan med visshet förutse en utveckling vartill måhända inget annat land i Europa kan uppvisa ett motstycke. Härtill fordras dock att de hjälpkällor vi äger, men till som till största delen så som slumrande krafter ligger obegagnade, ska bli behörigen tillvaratagna. Och man skulle ju kunna översätta det här tänkandet till vår tid och vårt område. Vad kan vi alltså lära oss av Gripenstedt? Jag tror att vi kan lära oss en hel del. Gripenstedts budskap, det var att stambanor skulle bidra till att lyfta Sverige ur fattigdomen. Att järnvägen skulle främja tillväxt och att den stora investeringen som man gjorde skulle betala sig många gånger om. I form av möjligheter att komma åt de slumrande naturtillgångarna, skogen, malmen och vattenkraften. Vad han gjorde med lånade pengar, det var att bygga en infrastruktur för framtiden. Och insikten var ju att stora infrastrukturprojekt förändrar samhället. De genomförs inte bara för att bygga vidare på det bestående. De skapar någonting nytt. Och jag tror att vi för vår del skulle behöva skaffa oss förmågan att översätta det vi pratar om till vardagslag, nämligen kulturarv till forskningsdata och sen översätta forskningsdata till digitala samhällsnyttor som våra vanligaste beslutsfattare enkelt kan förstå och uppskatta. Det räcker inte med vackra ord om kulturarv eller demokrati eller forskning eller vad ni vill. Vi måste också kunna säga tillväxt, välfärd, konkurrenskraft och nya arbetstillfällen om vi på allvar ska bli lyssnade på. Och inom parentes kan vi ju samtidigt passa på att påminna om att det var just så här som PSI-direktivet var tänkt att fungera. Nämligen att skapa nytta ur data. Men om vi nu skulle få det här att hända, eller någon del av det, var ska vi börja någonstans? Och vad ska vi börja med? Och vem eller vilka ska göra jobbet? Det är viktiga frågor som
vad jag vet i alla fall, hittills inte har fått några välgrundade gemensamma svar. Vi har ju inte ens en fullständig bild av vad det är som borde digitaliseras. Alltså hur det samlade uppdraget skulle se ut. Vad vi därför först skulle behöva göra är en grundlig inventering av vilka samlingar som finns var. Och som jag har varit inne på alldeles nyss, AV och bildsamlingar har vi förmodligen allra sämst koll på. Och det är också kanske de samlingarna som är allra mest utsatta för tidens nötande tand. En sån investering måste därför också syfta till att prioritera det allra mest hotade materialet. Det som redan är på väg att brytas ner och som oundvikligen med naturvetenskapliga lagar kommer att förstöras inom den närmaste tiden. Med oersättliga minnesförluster som följd. Därför behöver vi komma överens om en översiktlig och långsiktig nationell plan för storskalig digitalisering inom det samlade kulturarvsområdet. En sån plan, och nu pratar jag om stora tankar, skulle behöva arbetas fram i nära samarbete mellan alla oss aktörer och precisera rollfördelningen mellan oss. Men också föreslå prioriterade målgrupper och materialkategorier. Och den borde också omfatta förvaltning och systematisk uppföljning. Inklusive den helt nödvändiga men ibland bortglömda frågan om långtidsbevarande av det digitaliserade materialet. Och det är ju så bra att en struktur för den här nödvändiga nationella samordningen finns redan i form av Digisam. Låt oss alltså bygga vidare och utveckla den strukturen. Låt oss samlas kring den resurs som finns i form av Digisam istället för att försöka uppfinna hjulet på nytt, var och en för sig. Och låt oss också se till att använda och utnyttja de centrala digitaliseringsresurser som redan finns på ett rationellt sätt istället för att vi var och en och ofta helt i onödan ska bygga upp nya egna dyra anläggningar. Jag tänker då på sådana här förnämliga tillgångar som Riksarkivets mediekonverteringscentrum i Fränsta där den här bilden kommer ifrån som inte heter mediekonverteringscentrum längre. Förmodligen Europas förnämsta industri för storskalig digitalisering av plattmaterial. Ett landskap av sådana starka digitaliseringsnoder där vi som representerar de stora kulturarvsmyndigheterna tar ett speciellt ansvar. Det är en tanke som faktiskt redan har tänkts inom ramen för Digisam och som borde kunna bli en stomme i en framtida nationell digitaliseringsplan. Från KB:s sida så är det ju självklart att vi skulle kunna ta ansvaret för AV-material till exempel. Det är ju sånt som vi är bra på. Jag tror också att vi behöver enas om ett antal grundläggande standards eller riktlinjer för att kunna skapa just ett enhetligt sammanlänkat digitalt kulturarv. Till det hör sådana självklarheter som lägsta nivåer för upplösning, OCR-kvalitet och liknande. Men också principen om att digitaliserat material, i alla fall så länge vi pratar om text, så långt det är möjligt bör vara indexerat för att skapa bästa och snabbast möjliga sökbarhet. Och även här finns det stöd att hämta från Digisam. Så vill jag nämna två andra principer som jag gärna personligen skulle vilja rida in som käpphästar. Den första handlar om dygden av att bara digitalisera en gång med bästa möjliga kvalitet. Även om det just för stunden kan bli lite dyrare. Om vi medvetet väljer lägre kvalitetsnivåer är det nämligen stor risk att jobbet måste göras om igen om några år och igen till kostnader som då blir betydligt större. Låt oss alltså undvika att låta snålheten bedra visheten. Den andra principen är inspirerad av vad man just nu planerar inom arkivområdet i våra grannländer, Norge och Finland. Och den brukar kallas, håll i er,
förstörande digitalisering. Jag begriper ju förstås att den tanken är kontroversiell. Men jag tror ändå att vi också i Sverige behöver öva oss och tänka i den riktningen. Vi ska självklart inte Vi ska självklart inte förstörande digitalisera några medeltida handskrifter. Vi ska inte förstörande digitalisera djävulsbibeln. Men jag är å andra sidan ganska säker på att det finns åtskilliga hyllkilometer material som är av modernare datum och kanske av rätt enformigt slag som kanske inte heller behöver bevaras alla gånger i fysisk form. Och det vi i så fall sparar på magasinsförvaring kan förstås satsas på ytterligare digitalisering. Men hur gärna vi än skulle vilja då, så kan ju inte alla samlingar bli digitala på en gång. Vi kommer alltså att behöva välja. Urval. Ett ord som många av oss nog helst värjer oss för och vill försöka undvika. Svårt, jobbigt. Hur ska ett bra urval kunna gå till? Ja, för det första så tror jag att vi rent generellt ska välja att digitalisera hela samlingar eller sviter snarare än enskilda volymer, även om det ibland är vad våra användare i första hand pekar på. Helt enkelt därför att det ger mycket större utväxling, skapar helheter, skapar digitala samlingar. För andra så måste vi vara lyhörda för vad våra användare, inte minst våra vanligaste forskare, vill ha nu och i framtiden. Men hur kan man veta det? Och vad menar vi egentligen med forskarstyrd digitalisering? Framtiden, den är väl ovetbar. Och att försöka förutspå vad forskare kan tänkas vara intresserade av om 100 eller 50 år, det känns ofta väldigt arrogant. Det är den avlägsna framtiden. Men den nära framtiden kan vi faktiskt veta någonting om. Vi vet till exempel ganska mycket vilket väder det ska bli imorgon eller nästa vecka. Vi vet mycket om framtiden, den nära framtiden. Annars så skulle vi inte gå till jobbet, annars så skulle inte samhället kunna fungera. Vi kan nämligen göra prognoser, vi kan skriva fram trender utifrån befintliga data. Och jag tänker så här. Det borde gå att skapa en sorts early warning system som talar om för oss i god tid att här är ett nytt forskningsområde eller intresseområde på väg in, så att vi i förväg i god tid kan prioritera vad som ska digitaliseras. Då skulle vi nämligen spara tid åt oss själva, åt forskaren eller användaren eller projektet, och samtidigt hushålla mycket bättre med våra egna begränsade resurser. Vi har ju redan idag stora mängder sökdata som vi sitter på, i KBs fall genom Libris, som man kan systematisera utan att den personliga integriteten behöver gås för när. Och redan här skulle vi kunna få en bra indikation på vilka generella frågor och sakområden som är intressanta i den närmaste framtiden. Vi skulle också i samarbete mellan kulturarvsinstitutioner och forskningsfinansiärer och lärosäten kunna bygga ett system för att hålla löpande kontakt med handledare på till exempel master- och doktorandnivå. Nu är det ju så fint att dagens studenter, de är morgondagens doktorer och professorer. Och de väljer påfallande ofta liknande ämnen för sina undersökningar. Ett exempel på det vi kallar för spårbundenhet. Vi borde dessutom, utan några jättestora ansträngningar, kunna skanna av det forskningspolitiska landskapet och i förväg få en förvarning om vilka områden och teman som kommer att vara politiskt prioriterade de närmaste åren. All den här kunskapen kan vi sedan sammanställa så att när forskaren kommer till lånedisken eller webbplatsen så har vi redan digitaliserat det relevanta materialet. Så en vision för de närmaste åren skulle kunna vara att vi som representerar samlingar, forskning och samhälle gemensamt kommer fram till en samsyn på vilket material som är allra mest intressant och viktigt att digitalisera, hur det ska göras och sen fördelar arbetet mellan oss på ett rationellt sätt.
Och med det är vi också inne på den allra mest intressanta frågan kanske. Nämligen för vem, eller rättare sagt för vilka vi egentligen digitaliserar. Och vad det i så fall innebär i form av olika anpassningar. En grundläggande insikt är att olika användare kommer att behöva olika digitala format. Handlar det till exempel som i det här fallet om traditionella påsiktsbilder i pappersuniversat, då duger säkert det gamla PDF-formatet. Är det däremot frågan om läsning av längre texter som dessutom ska kunna skala till olika skärmstorlekar, ja, då bör vi väl snarare fundera på att producera EPUB-filer. Och sen vill den källkritiskt noggranna forskaren kanske också ha tillgång till våra råda digitaliseringar i allra högsta möjliga upplösning för att själv kunna arbeta med materialet. På KB har vi byggt en digital lastkaj, data.kb.se, för att kunna erbjuda just sådana obearbetade källfiler. Men med det sagt så är det också viktigt att inse att vi just nu går igenom ett sorts paradigmskifte i synen på vad den digitala utmaningen inom forskningsområdet egentligen består i. Man kan se en rörelse idag som väldigt tydligt går från fokus från enskilda digitala objekt till stora sammanlänkade och öppna datamängder. Och från sådana här digitala påsiktsbilder till kvantitativ textbehandling. Sånt som Cecilia och hennes kollegor sysslar med inom digital humaniora till exempel. Och de här helt nya metoderna som växer fram när forskningen får chansen att söka i och jobba med stora datamängder, de håller ju på att skapa en forskningsdriven revolution inom humaniora och en rad andra vetenskapsområden. Sen är det också självklart att den ökade tillgången till stora digitala datavolymer öppnar möjligheter att besvara nya frågeställningar. Inte bara inom humaniora utan också och inte bara inom forskningsområdet utan också till nytta för samhället, företag, enskilda. Utanför den traditionella kärnan av forskare. Apropå behovet av nya berättelser. Här finns alltså ett starkt samband och positivt samband mellan informationsdigitalisering och samhällelig digitalisering. Och när vi nu skapar ett datalab på KB för att befrämja de här nya forskningsmetoderna så är det egentligen en helt fråga om en ren överlevnadsfråga. Om vi inte kan bejaka forskningens efterfrågan på stora datasätt, då kommer vi snart att bli ett museum över den sista tryckta boken. Och där tror jag inte att vi vill hamna. Slutsatsen av det här är att vi som kulturarvsinstitutioner kommer att behöva skapa digitaliseringsflöden som rutinmässigt producerar olika digitala format för olika användargruppers behov utifrån samma fysiska förlagor. Sverige är ett litet land med begränsade resurser. Och idag domineras kulturarvslandskapet av några spridda öar i en digital skärgård utan fast landförbindelse emellan. Om vi ska kunna åstadkomma en verklig digital landhöjning, då behöver vi förena och koordinera våra krafter. Det jag har velat säga här idag är alltså sammanfattningsvis att om vi ska lyckas med att skapa världens digitalaste kulturarv så krävs det åtminstone tre gemensamma kraftansträngningar. Den första handlar om att bygga allianser med andra politikområden, andra samhällssektorer och skapa en ny berättelse om kulturarvet som också kan vara en skapare av välfärd och tillväxt. Den andra utmaningen handlar om att enas om en långsiktig nationell digitaliseringsplan som talar om vad som ska digitaliseras, var det ska göras och av vem det ska göras. Men också hur det digitala långtidsbevarandet ska säkras. Och den tredje utmaningen är att leverera det digitaliserade formatet, materialet i olika format anpassat till olika användargrupper och deras olika behov. Vad som sen återstår att tala om är ju förstås tillgängliggörandet.
En stor och komplex utmaning som nog egentligen förtjänar sin alldeles egen mässa. Så det tänkte jag få bli en annan gång. Om ni nu har tyckt att den här framställningen har varit tung och jobbig eller tråkig och besvärlig, så kan jag bara rekommendera er att använda smidbandet Fix. Så känns det mycket bättre. Tack ska ni ha. Tack så mycket Lars för en glimrande inledning på konferensen. Vi har en minut på oss om det är någon som vill ställa en fråga till Lars. Då måste jag ju passa på att fråga dig som TF Riksbibliotekarie. Mm. För någon månad sen så kom ju den nationella biblioteksstrategin. Japp. Som talar om behovet och nödvändigheten av massdigitalisering, bland annat utifrån demokratiska aspekter. Vad tror du om chanserna att de idéerna implementeras? Oj, jag är ju en optimist, så jag måste väl säga att jag tror att det finns väldigt goda chanser. Nej, men realistiskt sett så kommer det väl inte att hända bara för att vi har skrivit en strategi. Framförallt tror jag att strategin måste sättas i arbete. Den kan vi inte bara stoppa in i en volym och arkivera, utan den måste arbeta. Och det är en uppgift som jag tror är KBs viktigaste uppgift de närmaste åren. Att leva strategin så långt vi kan. Att försöka förverkliga med de resurser vi har. Men också att arbeta för att få andra att ansluta sig och vinna sympatier, så att säga. Alla goda krafter behöver hjälpa till att driva de frågorna så att de inte faller i glömska. För det är ju så att vi har fått en sorts momentum för frågor kring framförallt bibliotek, men också digitalisering idag. Och det gäller att hålla i den farten så att vi inte tappar den igen. Det tror jag är väldigt viktigt, att vi fortsätter att hålla våra uppdragsgivare varma. Det kom ju förra veckan, nej det var den här veckan till och med, en skrivelse från bland annat från Vitterhetsakademin, som ni kanske såg, citerades i DN, om just behovet av storskalig digitalisering. Och det är ett exempel på hur man kan bidra till att hålla den här grytan kokande. Så att på sikt hoppas jag väl ändå att det ska hända någonting. Jag tycker också att i den förra forskningspropositionen, de här 100 miljonerna som fanns där, även om man, ska vi inte göra nu, men även om man kan diskutera hur de användes, så var det en sorts signal på att poletten kanske håller på att trilla ner. Så att jag är försiktigt optimistisk. Bra, vi hoppas på det. Tack så jättemycket. Tack. Här. Få en sån här.